vägen. Vad tycker du om det där, Peter? Det är skumt. Ja, det var ju sjukt. Tyska gränsen. Hur mycket är klockan? 6. Vi har varit vakna ganska länge nu. Ja, det är väl för mörkt för att se, men här ligger de och sover. Ja, nej. Så här kan det se ut om man äter för mycket pizza och chips. Här har vi Berlins Rinkeby. Ja. Jag har några meter kvar. This is not the best. En gammal Amazon. En gammal Amazon. Åh fy fan. Nå fan. Nå fan. Ja, jag har vuxat. Ändå på jobbet. Ja. Imorgon är det bortglömt. Tjena Eka. Tjena Peter. Fan är läget? Gott. Jag letar efter ingefära som jag ska gnaga på så jag blir bättre. Robert, vad är du här från? Ingefära och Jensen. Nu är det en liten grogg här. Var det helt okej okay då? Nej, problem med rösten. Så det blir någon, varmt vatten och ingefär. Oh my.
genau, und dann sollte ich total besoffen im Bett. Ist your bike? Ja. Oh. I like it. Han bara, you like it? Fan, man luktar ju gammal Kaira. Ja, man ska duscha en honom. Kaira. Det är bäst, bäst. Om 250 meter